Men vad är det som inte stämmer nu då? Det var ju samma visa förra året. Ja men herregud, det är ju därför vi har suttit, jag och Katarina, och gått igenom detta för att inte det skulle... Vänta lite. Snälla Katarina, du kan inte sätta igång dammsugan nu när jag har revisor i telefonen! Herregud, om jag kör en mil hit eller dit så har det väl ingen betydelse i det stora hela. Snälla Katarina, kan du stänga av dammsugan nu när jag har revisor i ett viktigt telefonsamtal? Ja, men detta är ju... detta är ju beskyllning på allra högsta grad, vill jag påstå. Det är ju sinnessjukt detta. Ja men herregud, snälla Katarina, kan du stänga av dammsugan nu när jag har revisorn i telefon?